Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Jag som ordförande för Vinnarskolan. Och Vinnarskolan finns till för att just ni ska få de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. Det jag hade tänkt prata om nu, det här blir ingen lång film. Men det var ju lite tråkigt att dels jag bryter den här sviten av att ha publicerat åtminstone en film varannan dag. Sista, vad är det nu, 2 månaderna, eller 2,5 månaderna, sen mitten på januari då. Så att ja, det blir väl 2,5 månad ungefär. Den blev då bruten igår, det blev lite stressigt igår vid hemresan. Jag hade ju sprungit halvmaran i Reading. Och sen skulle jag ju tillbaka till hotellet, duscha och sen bege mig till Heathrow. Och det är mycket trafik där. Så att allt det här drog ut på tiden. Det krävdes en lilla planering och jag tyvärr inte spelade in någon film och redigerade den. Så det var lite tråkigt. Än mer tråkigt var dock att halvmånen inte gick som väntat överhuvudtaget. Och det känns som att man nästan är i en nedåtgående spiral av dåliga resultat. Det blir lite sämre för varje gång. Och jag vet inte vad det är, men det är något, jag har dels lite krångel med baksida lår, det vänstra. Det sitter väl där uppe i sätet, ner mot baksidan låret där. Det påverkar inte jättemycket, ska jag säga, men bara lite grann. Där med att jag får en liten belastning eller jag gör att det blir lite ansträngt, gör att sen hela benet blir ansträngt. Sen får hela kroppen jobba. Så att det är det här med att inte ha det här riktiga flytet i båda benen. Det gör att ja, du kämpar betydligt mer helt enkelt för att komma upp i de här högre farterna. Och ja, det är väldigt segt. Till detta ska jag säga att jag också sträckte mig i slutet på loppet. Det var faktiskt bara 200 meter kvar. Och när man skulle springa in på den här stadion så snubblade jag till på det här sista steget upp på den där lilla betongavsatsen innan man löper ut för då. Och jag låg nästan i backen men tog emot mig i fallet då just med vänstra benet. Så att ja, man fick halta in i mål helt enkelt. Det var ingen kul upplevelse. Och nu får jag ta och vila en dag eller två. Det var en lite större sträckning helt enkelt. Men det som jag hade tänkt prata om i den här filmen är att varför det är viktigt att kämpa på i alla fall och inte sluta upp med att träna eller sluta upp med att sikta högt bara för att kanske går knackigt just nu. Det kan finnas många orsaker till att göra det. En är kanske att jag håller på att göra för mycket saker under dagarna och kanske inte vilar mig ordentligt. Det blir en hel del arbete med filmer, artiklar och en hel del annat. Så att det kanske tar mer, mycket mer än jag tror. Och sen blir jag ju lite äldre också. Jag är ju snart 35. Jag är inte 23, 24 och återhämtar mig så här blixtsnabbt längre. Även om jag kanske nu äter mycket bättre och tänker mer på det än vad jag gjorde tidigare. Så spelar ju åldern också in. Men samtidigt så mognar man lite mer mentalt. Med åldern också. Man försöker att inte slå ner sig själv för hårt. Bara för att man inte presterar de resultat man vill. Jag vet. Sett i en vanlig motionärs ögon eller åskådares ögon. Är jag säkert värsta elitlöparen. Men ja. Så känner jag inte själv i alla fall. Men jag försöker ju också. Bland att få åskådarens eller vanliga motionärens perspektiv också. Och då förstår man att man kanske inte är så himla dålig. Men så har man ju själv jämfört sig med de som är mycket bättre än en själv. Och då ligger man i lä. Och det kanske är det som gör att man slår ner på sig själv för mycket. Eller har gjort under åren. Att man jämför sig med de allra bästa. De som är åtminstone mycket bättre än en själv. Och det kan göra att man lätt hamnar i det här träsket av självsmädan. Eller vad man nu ska kalla det. Med ett bättre ord. Men som sagt, det är väl bara att kämpa på
så gott det går i alla fall. Kanske släpper det resultatet någon gång, kanske inte. Jag har i alla fall beslutat att inte hänga upp mig för mycket på resultaten, utan att köra efter den förmåga jag har under dagen. Eller ja, dagsformen alltså. Och det är väl allt man kan göra egentligen. Jag gör det bästa man kan utifrån förutsättningarna. Och för övrigt så var det nog sista gången jag sprang den här halvmaran i Reading. Det har varit tre gånger som jag nu har sprungit den. Och jag visste att det varit en kul upplevelse. Första gången var 2017 var det. Och sen skulle jag sprungit den året därpå, men det blev inställt på grund av snön. Det minns jag mycket väl. Sen 2019 var 4 år sedan och nu var sista. Och varför blir det då sista gången jag springer den? Ja, det är många anledningar. Dels så ligger den samma helg numera. Den här låg ju tidigare i mitten på mars. Och då hade man kanske kunnat springa den och någon annan halvmara 2 veckor senare. Sen ska man kanske inte lägga en halvmara ovanpå nästa än efter 2 veckor. Men när det låg som gjorde förr kunde man springa den och sen kanske antingen Prag eller Berlin 2-3 veckor senare. Men nu är det inte möjligt, just för att den ligger samma helg som Berlin eller Prag. Och jag har hört mycket bra saker om de två. Och man vill ju se något nytt, göra något nytt. Jag har ju varit i båda städerna förvisso tidigare, men aldrig i då tävlingssammanhang. Så att det blir ju då något nytt för mig. Fasen, dålig halsen. Lite rosslig så här. Förhoppningsvis håller jag inte på att bli dålig nu så här efter halvmaran. Men hur som helst. Och det var många andra saker som gjorde mig lite besviken gällande det här halvmaratonloppet. Dels att du får inte sportdryck under loppet. Men det är nästan helt värdelöst att bara få vatten, för att du behöver ju lite den här snabba sockerenergin också som en sportdryck ger. Hade jag vetat det innan hade de i alla fall sagt det. Det kanske de gjorde i något sånt där finstilt tävlings-PM. Jag vet inte. Jag tyckte att jag läste igenom det ganska noga, men det stod inget där. Det stod att det skulle vara water stations, men det stod inget om sportdryck. Så ja, det kanske var underförstått då. Jag vet inte, men det är hur som helst ganska snålt att inte ge ut sportdryck under ett så pass långt lopp som ändå ett halvmaraton ändå är. Och sen var goodiebagen en katastrof. Det är då min personliga åsikt, men det var bara en massa vegangrejer i den. Fan, inte ens en riktig chokladbar gjord på mjölk kunde de ge en. Och då tänker man att fasen, kan de inte ge en goodiebag eller gottepåse eller vad man ska kalla det, som inte blev en gottepåse överhuvudtaget. Det blev väl snarare en kräkpåse för undertecknad. Så jag lämnade i princip allt jag fick i den där innan jag åkte, för den föll mig inte i smaken helt enkelt. Och ska det vara så efter vartenda lopp att man har avverkat den här distansen och sen kan man inte ens få någon vanlig liksom energibar. Ni har ju sagt att energibars inte är något man bör ta allt för ofta eller äta, men kan vara gött att ha efter sån här ansträngning. Men kan de inte ens ge det, då tänker jag, nej, men då blir jag mig till Berlin eller Prag istället. Då får man antagligen något mer rejält, så att säga. Så att det var bara en liten, det är en ilandsgrej verkligen. Det här med goodiebags, egentligen behövs de inte alls. Men med tanke på att man har betalat rätt hög anmälningsavgift för att vara med i de här loppen, så kanske man borde få något av lite högre kvalitet än någonting som innehåller en massa bearbetade fröoljor, sötningsmedel och annat skräp. Men hur som helst, det var en trevlig resa överlag till England och Storbritannien. Det var ju första gången på några år. Och jag ska inte klaga, även om vädret under fredagen var riktigt pissigt. Det i princip ösregnade från morgon till kväll, med små korta uppehåll emellan. Men på lördagen var det lite bättre. Det var åtminstone mulet och det regnade inte. På söndagen var det också mulet, men det klarnade upp senare under dagen och blev faktiskt lite sol.
Vilket var skönt. Och hemresan gick smidigt. Vi till och med landade före tidtabell. Det är jag inte van vid just när man flyger från Heathrow. Att flygen kan vara väldigt sena. Har varit med om det många gånger innan och förväntade mig nästan det den här gången. Men vi lyfte faktiskt 10 minuter, tror jag, efter utsatt tid. Vilket får ses som väldigt imponerande i sammanhanget. Så jag ska inte klaga, utan man får försöka kämpa på helt enkelt så gott det går. Fast när resultaten inte kommer. För kanske kommer de en dag. Men gör de inte det, så är det väl inte hela världen. Man får nästan inställd på att de kanske inte kommer, eller att den dagen aldrig kanske inte kommer. För att då har man inte satt upp så höga förväntningar. Och jag har känt att jag sänker förväntningarna lite. Och det kanske är något för er att ta till er också. Att om inget går som förväntat ens efter flera försök, kanske man får ta och sänka sina förväntningar och inte ha några, eller ha i alla fall ganska låga förväntningar. För att då blir man kanske desto gladare sen när de låga förväntningarna uppfylls med råge. Helt enkelt. Så att det var bara lite små tankar och funderingar jag hade nu här den här måndagsmorgonen dagen efter halvmaran och hemkomsten till Sverige igen. Men solen skiner. Det är i alla fall skönt att få komma hem till lite härligt soligt vårväder, även om det är lite kyligt ute för årstiden. Så är det ändå skönt att vara hemma igen. Jag undrar kanske varför jag ser lite så här rufsig och ovårdad ut. Jo, det är för att de har stängt av vattnet i lägenheten. Och det hade de skickat mejl om förra veckan som jag då läste, men som jag sen glömde bort. Så att nu har man inte kunnat duscha här på morgontimmarna. Så får skjuta upp det till senare i eftermiddag. Helt enkelt när vattnet är igång igen. Det är också sånt här man får ta och gilla läget helt enkelt. Även om det verkligen känns rötet att vattnet inte fungerar. Det är då man inser först hur sårbar man är genom att inte ha rinnande vatten. Och ja, men det är bara att gilla läget såna här dagar och planera för de här vattenavstängningarna. Jag skyller inte på någon annan, det var bara jag själv som hade glömt bort det helt enkelt. Och då får man väl stå sitt kast helt enkelt. Men tack ska ni ha för att ni kollade ända till slutet på den här filmen. På återseende om några dagar igen.